Nu fortsätter vi. Vi är i rätta linjens ekvation och det ser hela tiden så här. y är lika med kx plus m. Jag ska berätta till er vad är k, vad är m. K har jag berättat lite redan och även m. K är lutningen. Alltså hur mycket ska jag gå upp varenda gång jag går till höger. Till exempel, till exempel vi tittar på den röda då. Så går jag från tvåan ett steg till höger, så det är en halv. Det är därför det är en halv där. Om vi tittar på blåa, så varje gång jag, jag eh, till höger då, ett steg till höger och går jag upp till blå, då är det ett och ett halvt. Det är därför det står ett och ett halvt där. Om vi tittar på gröna grön linjen och det är ett steg till höger och går jag upp tre steg, ett, två, tre. Det är därför det står 3 där. Vad, vad har någonting att göra med M? Den M är hela tiden finns i, i axeln. Kom, den går inte någonstans. Ibland kallar jag den som en startvärde. Alltså det börjar med 2. Om det är kostnaden, det är fasta kostnaden pratar man om. Det kanske ni inte förstår riktigt vad det är fasta kostnaden. Men ibland är eh, Ibland så gör det att när man hyr någonting så betalar man direkt äh, fast då. E, men i det här sammanhanget, M är det när linjen träffar Y-axeln. E, jag har en, förberett en sak här. Eh, med algebra. Ser ni att Jag har i slider här. Ja, ni ser det. Till exempel, jag har just nu är Y är lika med Yeah, den här nu då. Om jag ändrar den så ser ni att om det är 2,23 till exempel, nästan 3 så ser ni att varje steg är 3. Det kan gå ner också. Ser du? Så. Alltså jag kan gå ner också. Till exempel negativ 1 då. Här. Okej, okay, negativ 1. Så från ettan, jag kan gå ner ett steg också. Eh, som jag såg, m, eh, jag kan, det kan också hända att det de lutar inte sig. Alltså det bara också. Ska ta... 2 då. Eh, den vill inte gå till 2. Så. Den här m, den här 1 här. Här är m just nu. Kan hända att den förflyttar sig. Alltså 5 som ni ser. Eller negativ 5. Där är man där nere då. Där nere. Negativ 5. Om den är 0 som ni ser här. Om vi flyttar kanske till 0. Så. Då är det heter proportionellt. Den går igenom origo. Så om det är plus ett, Positiv. Men den kommer aldrig ifrån y-axeln. Det är hela tiden. Det är m-värde. Det här är m. Det går hela tiden i y-axeln. Det vill säga när x är noll. Alltså x här är noll. Så om jag har två där. Två, det betyder att jag, den här punkten. den här punkten som ni ser där det här är 0 och 2. Den här punkten. Så om jag ändrar den. Och där är punkten är 0 och 0. Ändrar lite till. Och den där punkten är 0 och negativ 2. Ändrar lite till. Den där punkten är 0 och 5. Eh, och lutningen kan ändra också som jag, vi har sagt innan. Den kan ändra. Det kan bli fem stycken. Till exempel den här. Så varje steg. Då har jag ett, två, tre, fyra, fem. Uppåt. Det kan också sjunka som vi har sagt innan. Vi tar negativ två då. Så. Nej. Så. Det vill säga varje steg till höger då går jag ner två steg. Då är det negativ. Lutningen, alltså tänk på trappan, där andra våningen går du trappa, trappa, trappa. Men om du, första våningen, går du trappa, trappa upp, då är det positivt. Pratar vi om. Och hoppas jag att ni har förstått vad det är K som är lutning och vad det är M äh, linjen skär i.